på, så det, ja. Ja, 10-7 står det på anslagstavlan, Martin Johansson. Det är en underlig match vi får vara med om. Ja, jag vet själv inte knappt vad som händer. Det har varit mål hela tiden, kändes som. Ja, helt plötsligt låg ni under med 4-1 trots att ni redan i första matchminuten gjorde mål. Hur förklarar man det? Nej, men det har varit lite panik i laget. Alltså, vi kände att vi inte fick ihop det i lagdelarna, och då är de så pass skickliga. Då gör de mål på de lägena de har också, så det blir tufft. Två raka nederlag på bortaplan satte i också. Ja, men självklart lite så enkelt är det. Alltså, men samtidigt hemma vet vi att vi är starka, så det ska ju inte göra det egentligen. Var ni oroliga mot slutet när de närmade sig till 9-7? Jo, men självklart. Det var ju på vippen några gånger. Alltså, de hade någon hörna, och hade de fått in så det hade varit ett målskillnad, då är det klart, då hade det varit lite nerv. Vad betyder det då att ändå klara av en sån här match? Nej, men det är väldigt skönt, absolut. Det är. För tätt med matchen är det ju, det vet landar redan på onsdag, även om det är ett nytt år då. Ja, precis. Nej, men det blir en jävla tuff match borta. Vi har det tufft mot dem, så är det. De är på G. 3-8, nästan 3-9 idag, och nästa gång när det är hemmamatch, då är det Vänersborg, och då slår vi väl den publiksiffran. Ja, men det är roligt att så mycket folk kommer hit, absolut. Så måste man gratulera dig, du är uttagen i VM-truppen, bruttotruppen. Det måste kännas skönt. Ja, absolut, det är roligt. Vad förväntar du dig av den här uttagningen? Nej, men det är väl inte så mycket så, utan det är roligt att man är med i diskussionerna runt A-landslaget, absolut. Lycka till där och lite gott nytt år. Bra, tack så mycket.